Säg mig en sak. Vem är gubben på bilden här? Den där... jag har inte en aning. Nej, jag satte upp bilden för jag tyckte den var kul. Det är en reklamgrej för fotoservice. Vem har tagit bilden? Hur så? Hur så? Jag vill veta vem som har tagit bilden bara. Ingenting annat. Ja, det var... Marianne Bergman. Hennes far är keramiker. De bor på Himmelstorp. Himmelstorp. Bra. Nu ska jag prata med henne. Vi har växeln. Oh, tack. Hallå? Kan jag inte rita en skiss så att det blir... Tack. Jag ska nog få tag på henne. Verkliga chansen vi hade ifall vi skulle råka i slagsmål med spionerna. Peter kunde ingen karate, så jag lärde honom några av de enklare slagen. Men jag sa åt den, du får bara köra karate i yttersta nödfall. Man kan ju slå både armar och ben. Medan Marianne grillade varsin frukostkorv åt oss, så tittade vi en gång extra på sotavtrycket och Mariannes bild. Ingen tvekan längre. Det var Millers. Människor man tycker illa om är samma. Den här gubben hörde till dem. Varm. God. Och när han sen började fråga ut oss om doktor Miller. Ja, då var det som ingen ville säga något. Ingen av oss. Vi hade ingen lust att avslöja våra egna funderingar för den som bara kom klumpande rätt upp i lägerelden. Jag heter Farbror Ludvig. Jag är mycket snäll mot sådana som hjälper mig. Du får den här.
Om du talar om vad Miller är någonstans. Nej, tack. Va? Vill du inte ha den? För ingenting? Va? För att visa folk vägen. Jag vet faktiskt inte vem ni talar om. 10 kronor alltså. Får jag 10 kronor och jag berättar vad... Knivkäft om det. Ja, jag tänkte väl det. Nå, var bor han? 20 spänn! Nej, farbror Ludvig, det är ingen idé att lyssna på honom. Han vet ingenting, han bara svamlar. Hör på nu, snorungar! Farbror Ludvig tycker inte om att man driver med honom. Då kan han bli alldeles förfärligt arg. Inte klok, Ludvig. Låt bli killen. Släpp honom då! Släpp honom! Karate! Karate då! Nu räknar jag till 3. Sjung ut nu. 1, 2. Herr Ludvig, jag ska visa dig något. Jag tar den! Stig, Peter! Stig! Du! Kojan! Göm dig kojan! Vacker Peter! Eka! Låtsades som vi blev skraja och stack. Men vi hade fått en annan idé. En stor jäkla kille. Ludvig hette han. Ja, det är bra, men du får inte svära, Tommy. Jag vet det, men han var en jäkla dummen. Asså, vad gjorde han då? Han bråkade med oss. Fast när jag tog upp min orm, då blev jag en dödskraj. Vad är det för rövarhistoria du kommer med? Va? Du borde nog låsa in er. Men det är väl några fantasier som Peter och de andra har kommit med. Den är jättesnygg. Ludvig hittar själv fram till Millers hus. Så småningom. Han anar nog att han hade kommit rätt. Han närmar sig inte precis som han kom för att hälsa på. Nej. Det verkar mer som att han hade ont i sinnet mot doktor Miller. Om de nu var fiender, då måste ju Ludvig vara på våran sida. Nej, tack. Vi hade ju ingen lust att bara låta honom smyga sig på doktor Miller utan vidare. Jag hade nämligen spanat på Ludvig hela vägen. Och nu? Nu låg vi på vårt gamla vanliga gömställe. Ska farbror Ludvig inte knacka? Vi lär sig det. Inte för att du vill uppfostra. Håll käft!
nej! Om han är från polisen, du är en apa. Hallå, stopp! Jag slår! Stopp! Jag slår! Gå tillbaks! Både Miller och Ludvig var borta. Och på kvällen stack vi ner till fru Werners hus. Vi tänkte att hon skulle kunna berätta lite mer nu. När vi själva visste så mycket. Som fru Värna hade schappat, hon med. Huset var tomt, inte en kotte fanns kvar. Vi hade inget att ta oss till. Fru Värn hade pyst iväg. Och när vi tittade in till doktor Miller, då låg allt i en enda röra. Det var bara vi kvar. Man kan undra om en flundra tycker att hon själv är ganska ful. Tycker grisar om att grisar kallas svin. Får en snor. Vad gör man av ett sommar då? När alla spioner är borta. Hej! Var har ni Tommy? Nu någonstans här i närheten. Där var han! Oh, varför kan ni inte ta på någonting som andra ungar, va? Gå och bada, vet jag. Det är 15 grader i Möller. Nej, det är minst 17. Ja, det sa Annette. Hon badar prästen varenda dag när hon går till kyrkan. Min klara sol går åter och jag tackar i min Gud.
Ja, kära vänner. Jag vill att... Men det var inte riktigt slut. Det hände inte oss, utan Annette Månsson. Ja, det var hennes familj som Mill hade hyrt av. Petra Marianne kände henne. Och det var tack vare henne vi fick upp ett nytt spår. Ja, det var alltså en dag då Annette gick och läste i den där Brunby kyrka. Det är altaret här. Det är Guds tron i kyrkan. Men det finns också andra saker som är likadana i alla kyrkor. Dopfunten till exempel. När vi döps blir vi, som alla vet, medlemmar i Kristi familj. Alldeles som vi blir medlemmar i familjen där hemma när vi föds. Det är därför som dopet också kallas den nya födelsen. Det är i Bibeln vi kan finna det uttrycket. I predikstolen, där hålls det predikan varje söndag. Och det är vid högmässan. Nu när ni ska konfirmeras, eller när ni går och läser, som man brukar säga, så ska ni från början vänja er vid att gå till kyrkan. Det är inget tvång att gå i kyrkan varenda söndag. Ja, det är aldrig något tvång att gå i kyrkan. Många av er har kommit hit med era föräldrar. Ni känner väl till hur det går till. Men under den här tiden så tycker jag att ni ska komma hit mera regelbundet. Antingen i sällskap med dem där hemma, eller ensamma. Hur ofta går du i kyrkan, Annette? Annette. Åh, förlåt. Vad sitter du och tänker på? Jag bara tittade på tavlan. Ja, det var uppmärksamt, Annette. Det är något underligt med psalmsiffrorna. Är det någon som kan säga vad det är för underligt med psalmsiffrorna? Ingen? Inte du heller, Annette? Psalmnumren passar inte ihop. De har till olika kyrkliga tillfällen. Ja, det är förmodligen kyrkverkmästaren som har hängt dem fel. 183,1. Det är bara en vanlig sifferkod. Det står väl inte i psalmboken? Men låt henne försöka i alla fall. Här är det. Låt barnen komma hit till mig. Han är hört, va? Får se. Och barnen, det måste ju vara vi det. Ja, men vad är hit då? Det måste ju vara kyrkan förstås. Ja! Här, här. Alena Gud i himmelrik. Trygga riken ingen vara. En Guds lilla barnaskara. Stjärnan ej på himla fäste. Fågeln ej i kända näste. Herrens sina. Hur kan det stämma då? Alena Gud i himmelrik. Det är det jag sagt hela tiden, så det är någon hemlig sån där sifferkod. Vad dumma ni är. Man behöver väl inte ta hela versen. Detta kanske bara betyder första ordet. Alena. Låt barnen komma hit alena. Ja just det, nu börjar jag likna någonting. 57 andra. Här. Han växer dold för världens larm. Va? Det är alldeles klart. Låt barnen komma hit, alena. Dold för världens larm. Det är någon som har gått under jorden. Ja, men när ska vi komma dit? Men jag vet inte när. Ja, men det finns ett psalmnummer till. 157,19. 19, så många verser finns det väl inte i en psalm heller. Nej. Och hör ditt Sions bittra klagan. Det gjorde ju inte lösningen enklare. Till sist fick Peter i alla fall igenom sin vilja. Med sifferkod. Och då gick det. Numret var datum och klockslag. Den 15/7. Klockan 19. Och det var just ikväll.
Kom hit. Det var bra gjort av er att lösa det där med sandkorn. Det var inget. Och tack för att ni varnade mig för den där... Ludvig. Jaså, kallar han sig så. Ja, mina fiender är som blodhundar efter mig. Och men vad gäller det här nu då? Nu när ni vet så mycket är det lika bra att ni blir mina medhjälpare. Jag tänkte att ni skulle hjälpa mig med en sak. Jag måste vänta ett par dagar på en mycket viktig sak. Är det något brottsligt? Ja. Och nej. Det jag försöker hejda... En sak som är farlig för hela världen. Så länge bara ett land har den. Är det något hemligt vapen? Just det. Men om alla känner till det. Vågar ingen sätta igång. Hela trädgården. Så säger vi Höganäs gruva i övermorgon klockan 14. Okej? Okay? Okej. Okay. Okej. Okay. Oerhört viktigt. Och absolut hemligt. Nu ska jag ge mig iväg. Jo, bara en sak. Fru Werner. Hon har gått under jorden. Precis som jag. Ja, ni menar att hon låg bunden i er koja? Ja. Ja, det var någon som ni måste akta er för väldigt noga. Vad tog han vägen? Vem pratar farbror Ludvig om? Struntprat. Mille förstås. Vilken Mille? Stopp där! Om ni försöker att driva med mig så... Ursäkta att jag säger det, farbror Ludvig. Men hatten, den är väl inte så lämplig att ha i kyrkan? Ni fick en skiss. Ge mig den. Ge mig. Lugnt och stilla. Jag har ingen skiss, farbror Ludvig. Jag försäkrar. Ge mig den, sa jag. Ursäkta, farbror Ludvig. Men det är vi som har skissen.
Från polisen, du är en apa. Hallå, stopp! Jag slår! Stopp! Jag slår! Gå tillbaks! Både Miller och Ludvig var borta. Och på kvällen stack vi ner till fru Werners hus. Vi tänkte att hon skulle kunna berätta lite mer nu. När vi själva visste så mycket. Som fru Värna hade schappat, hon med. Huset var tomt, inte en kotte fanns kvar. Fast när jag tog upp min orm, då blev jag en dödskraj. Vad är det för rövarhistorier du kommer med? Va? Hon borde nog låsa in er. Men det är väl några fantasier som Peter och de andra har kommit med. Mm. Den är jättesnygg! Ludvig hittar själv fram till Millers hus. Så småningom. Han anar nog att han hade kommit rätt. Han närmar sig inte precis som han kom för att hälsa på. Nej. Det verkar mer som att han hade ont i sinnet mot doktor Miller. Om de nu var fiender, då måste ju Ludvig vara på våran sida. Nej, tack. Vi hade ju ingen lust att bara låta honom smyga sig på doktor Miller utan vidare. Vi
hade nämligen spanat på Ludvig hela vägen. Och nu? Nu låg vi på vårt gamla vanliga gömställe. Ska farbror Ludvig inte knacka? Har inte farbror Ludvig lärt sig det? Är inte farbror Ludvig väl uppfostrad? Shh! Håll käft! Han är från polisen, du är en apa. Han är från polisen, du är en apa. Hallå, stopp! Jag slår! Stopp! Jag slår! Gå tillbaks! Både Miller och Ludvig var borta. Och på kvällen stack vi ner till fru Werners hus. Vi tänkte att hon skulle kunna berätta lite mer nu. När vi själva visste så mycket. Som fru Werner hade schappat, hon med. Huset var tomt, inte en kotte fanns kvar. Tjugo spänn! Nej, farbror Ludvig, det är ingen att lyssna på honom. Han vet ingenting, han bara svamlar.
Hör på nu, snorungar. Farbror Ludvig tycker inte om att man driver med honom. Då kan han bli alldeles förfärligt arg. Är inte klok, Ludvig, låt bli killen. Släpp honom då, släpp honom! Karate! Karate då! Nu räknar jag till tre. Sjung ut nu. Ett. Två. Farbror Ludvig! Jag ska visa dig något. Jag tar den! Stig, Peter! Stig! Kojan! Göm dig kojan! Vackert, Peter! Öka! Det som blev skraja och stack. Men vi hade fått en annan idé. En stor jäkla kille. Ludvig hette han. Ja, det är bra, men du får inte svära, Tommy. Jag vet det, men han var en jäkla dummen. Alltså, vad gjorde han då? Han bråkade med oss. Fast när jag tog upp min orm, då blev han dödskraj. Vad är det för rövarhistorier du kommer med? Va? Ni borde nog låsa in er. Men det är väl några fantasier som Peter och de andra har kommit med. Den är jättesnygg. Ludvig hittar själv fram till Millers hus. Så småningom. Han anar nog att han hade kommit rätt. Han närmar sig inte precis som han kom för att hälsa på. Nej. Det verkar mer som att han hade ont i sinnet mot doktorn uppe i lägerelden. Jag heter farbror Ludvig. Jag är mycket snäll. Mot sådana som hjälper mig. Du får den här. Om du talar om vad Miller är någonstans. Nej, tack. Va? Vill du inte ha den? För ingenting. Va? För att visa folk vägen. Jag vet faktiskt inte vem ni talar om. 10 kronor alltså. Får jag 10 kronor och jag berättar vad... Knivkäft, Tommy. Ja, jag tänkte väl det. Nå, var bor han? 20 spänn. Nej, farbror Ludvig, det är ingen idé att lyssna på honom. Han vet ingenting, han bara svamlar. Hör på nu, snorungar. Farbror Ludvig tycker inte om att man driver med honom. Då kan han bli alldeles förfärligt arg. Är inte klok, Ludvig. Låt bli killen. Släpp honom då! Släpp honom! Karate! Karate då! Nu räknar jag till tre. Sjung ut nu. Ett. Två. Farbror Ludvig! Jag ska visa dig något. Jag tar den! Stig, Peter! Stig! Kojan! Göm dig kojan! Vackert, Peter!
Vad tror du den där är? Han är ju livsfarlig, fattar du väl? Glönigt. Psalmnumren passar inte ihop. De har ju olika kyrkliga tillfällen. Ja, det är förmodligen kyrkvaktmästaren som har hängt dem fel. 183,1. Det är bara en vanlig sifferkod. Det står väl inte i psalmboken? Men låt henne försöka i alla fall. Här är det. Låt barnen komma hit till mig. Han är hört, va? Få se. Och barnen, det måste ju vara vi det. Ja, men vad är hit då? Det måste ju vara kyrkan förstås. Ja! Här, här. Alena Gud i himmelrik. Trygga riken ingen vara, en Guds lilla barnaskara. Stjärnan ej på himla fäste, fågeln ej i kända näste. Herrens dina. Hur kan det stämma då? Alena Gud i himmelrik. Det är det jag sagt hela tiden, så det är någon hemlig sån där sifferkod. Vad dumma ni är. Man behöver väl inte ta hela versen? Detta kanske bara betyder första ordet. Alena. Låt barnen komma hit alena. Ja just det, nu börjar likna någonting. 57 andra. Här. Han växer dold för världens larm. Va? Det är alldeles klart. Låt barnen komma hit, alena, dold för världens larm. Det är någon som har gått under jorden. Ja, men när ska vi komma dit? Men jag vet inte när. Ja, men det finns ett psalmnummer till. 157,19. 19, så många verser finns det väl inte i en psalm heller. Nej, och hör ditt Sions bittra klagan. Det gjorde ju inte lösningen enklare. Till sist fick Peter i alla fall igenom sin vilja med sifferkod. Och då gick det. Numret var datum och klockslag. Den 15/7 klockan 19. Och det var just ikväll. Skilja på höger och vänster, va? Du, hör på mig. Du är ingen dumskalle. Så, ja, bravo. Tack, tack. Nej! Jag undrar om en skalbagge har kul. Kan en gräshoppa ha råd att fira jul? Om en kråka när jag bråkar, kommer då någon luft? Polis. Men humla. Vi hade inget att ta oss till. Fru Värn hade pyst iväg. Och när vi tittade in till doktor Miller, då låg allt i en enda röra. Det var bara vi kvar. Man kan undra om en flundra tycker att hon själv är ganska ful. Tycker grisar om att grisar kallas svin. Får en snok. Vad gör man av ett sommar då? När alla spioner är borta. Hej! Var har ni Tommy? Nu någonstans här i närheten. Där var han! Varför kan ni inte hitta på någonting som andra ungar, va? Gå och bada, vet jag. Det är 15 grader i Möller. Nej, det är minst 17. Ja, det sa Annette. Hon badar förresten varenda dag när hon går till kyrkan. Min klara sol går åter och jag tar.
Ja, kära vänner. Jag vill att men det var inte riktigt slut. Det hände inte oss, utan Annette Månsson. Ja, det var hennes familj som Mill hade hyrt av. Petra Marianne kände henne. Och det var tack vare henne vi fick upp ett nytt spår. Ja, det var alltså en dag då Annette gick och läste i den där Brunby kyrka. Det är altaret här. Det är Guds tron i kyrkan. Men det finns också andra saker som är likadana i alla kyrkor. Dopfunten till exempel. När vi döps blir vi, som alla vet, medlemmar i Kristi familj. Alldeles som vi blir medlemmar i familjen där hemma när vi föds. Det är därför som dopet också kallas den nya födelsen. Det är Bibeln.